Ja, välkommen till en ny film. Nu har vi påbörjat resan söderut på riktigt. Vi har lämnat Senja och nu blir det ganska raka vägen ner till söder om Oslo. Idag då så har vi stannat och tankat och tömt och fyllt och handlat och gjort massa ärenden och så. Så vi har kommit så långt eller kort som till Tennevoll båthamn. Det verkar vara en ganska nyanlagd ställplats. Det är gott om platser här. Några platser där borta. Här är servicehus som vi har fått ringt och fått kod till. Jag har inte varit inne och tittat än. Det går att betala kontant i kuvert eller med norska Vipps då. Det finns el till alla platserna. 200 kronor för allt. Och vi är helt ensamma. Den fanns i ställplatsappen men det var inget skyltat från vägen och in och så. Det finns strand där nere. Kanske man kan bada också. Kallt. God morgon. Har vi vaknat upp efter en härlig, lugn och skön natt. Det är fantastiskt att vi är helt ensamma på en sån här kalasställplats, får vi säga. Ja, omgivningen är inte så tokig den heller. Inte här heller om jag säger så. Fantastiskt. Helt lugnt vatten. Månen ligger som ett lock uppe på fjället. Solen håller på att jobba sig fram lite grann. Lite blåa spott här. Vi har 19 grader. Och det är dags att gå in och ta lite frukost. Tömma toa. Fylla vatten. Och sen lämna den här fina platsen. Som ingen annan verkar ha hittat till. Helt otroligt. Vi syns på nästa ställe. Nu sitter vi på resans första färja från Skarberget till Bogenäs. Det är en del av E6an så man kommer inte undan om man åker E6 om man säger så. Nej. Vi fick väl vänta 45-50 minuter eller någonting sånt där. Vi missade precis en färja, lite oflyt. Och det är den tiden de går med nu på semestertider. När det är mera trafik. Så att kommer ni lite i maj eller september så går den mera sällan. Det är lite oflyt så vi står bredvid en matbil som har sitt aggregat igång och haft det hela tiden. Så jag börjar bli lite trött i huvudet nu bara. Vi ska kolla sen om ursäkta han som sitter och äter här. Vi ska kolla sen om hur det funkar med färgekort och så. Men jag såg att han gick runt och fotade skyltarna här och han gav bara en tummen upp till oss. Medan några andra utländska som står före och efter oss, då pratar han med dem så att... Jag gissar att det här med färgkortet fungerar bra. Ska jag kolla sen hur mycket vi har sparat på det. Vi har även passerat resans första vägtull idag och det var en dyr en. Den kostade 95 för personbil och hur mycket var det? 215 tror jag eller något det var för tyngre än 3,5 ton. Och i Brobilsappen som vi har då så har den registrerat 54, någonting danska kronor. Så det borde vara
personbilspris med rabatt som man får om man har registrerat sig rätt då. Så det var härligt. Nästan, brobilsen kostar 200 kronor så det är nästan insparat på en passering. Jag ska ta en liten sväng ut på båten och se om jag kan filma lite. Så här ser det ut i alla fall. Vi står ju i en öppen båt. Vi kom på som bil nummer 2. Vi läste i någon tidning här inför resan att man har tagit något beslut i Norge att man ska släppa iväg personbilarna först från färgerna för att undvika omkörningsolyckor och minska trafikolyckorna. Det var en åtgärd som man ska göra. Det såg ut när de åkte av färjan innan vi åkte på. Vi får se. Vi står ju först här men vi får se när vi kommer av helt enkelt. Ja, teorin stämde då. Ja, teorin stämde. De släppte av någon husbil för att skapa plats åt personbilarna. Sen yrkestrafiken. Och sen turisterna. Räddan med husbilar och husvagnar. Ja, här hade vi tänkt stanna och sova i natt. Men tror inte det. Med den här som granne. Nej, det får vara. Jag tror vi kör en bit till. Det finns gott om rastplatser och ställplatser efter E6 här. Så det gör vi. Ja, innan vi åker ifrån den här bråkiga släpet som står där borta då ska vi gå och titta på lite rock carvings. Ristningen över Sagälva. Det ska även finnas flera här i trakterna. Ja, där uppe går E6 och den här vägen in här kör man för att komma till parkeringen. Och här tror jag vi hittar på Sagälva. Det stod att en del av de här platserna kan man besöka. Alltså de är lite tillgänglighetsanpassade så man kan besöka dem med rullstol och barnvagn och så. Här var det fin stig. Och det stod även att de är på något vis slipta in i berget så att det är svårt för växtlighet att växa där. Jag tror faktiskt det är på andra sidan här. Känner jag igen från bilden där. Där borta, där som det är liksom kallt på. Det ser ut som det är en... ja, det blir nästan omöjligt att se här på den här kameran, men... Ja, så här ska det se ut då. Och på skylten så står det att vid Sagälva valde steinåldermänniskorna att slipa in 2 renar. De är framställt meget naturalistiska och i naturlig storlek. Det är väldigt svårt att se. Jag skulle inte ha tänkt på det om ingen hade sagt att det fanns där, men det syns ju. Och här finns även någon sorts fisktrappa, laxtrappa, jag vet inte. Inte lax här uppe på fjället.
Här finns i alla fall någon sorts fisktrappa. Ja, det var skönt med en bensträckare i alla fall. Ja. Och lite korv med mos som Per svängde ihop där när vi kom. Hemlagad mos. Hemlagad såklart. Ja. Så nu har vi mätt i magen och fått igång blodpumpen lite. Ja. Så då rymmer vi det här bråkiga aggregatet. Jajamän. Vi har sett ett par ställen till som kan vara aktuella. Ja. I värsta fall så åker vi till Polcirkelcentret. Det är 2,5 timmar eller någonting. Ja. Men då måste vi tanka först. Ja. Långt över Saltfjället. Ja, det är det. Men ja, Vi kör vidare. det är skönt att ha huset på ryggen. Ja, det blir så. Vi åker. Ja, då. Ja, det blir aldrig som man har tänkt sig. Nej, äntligen har vi parkerat. Vad har klockan blivit? Nu är vi strax efter 9. Strax efter 9. Första alternativa parkeringen som vi letade efter. Där hade de grävt av den så det gick inte att köra in på den. Nej. Och övriga som vi hade lite span på, det var ingenting att ha tyckte vi. Eller det var för mycket folk där redan. Ja, så vi hamnade, nu står vi ett par mil innan Polarcirkelcentret på Saltfjället. Det är närmare än så. Vi har kört igenom ett par riktiga regnskurar på väg upp på Kalfjället. Regnbågen framme. Och här är en stor rastplats. Det är 6-7 bilar som står parkerade här. Dags för gasolfyllning igen. $225 kronor för att fylla fullt. Jag har redan varit inne och betalat. Dags för lite service igen. Och detta finns det tömningsmöjligheter. Inget av vattnet går att dricka, står det. En soptunna. Och vi hade gott om gråvatten kan man säga. Som sagt, gråvatten är väl inte det som det har varit lättast att bli av med, men det blir inte så fort fullt heller, så att vi har klarat oss bra med gråvatten också. Nu har vi passerat Saltfjället och på Polcirkeln där uppe. Det känns inte riktigt lika kul när man är på väg söderut, men vi gjorde i alla fall ett litet stopp och köpte varsin en mössa och en t-shirt. För att visa att vi har varit där uppe i norr. Jag tror inte det blir så långt till dagens stopp efter den långa etappen vi hade igår. Jag hoppas att vi kan hitta plats i en marina som ligger här i Mo i Rana faktiskt, som vi är nu. Som ni såg så var vi även och fyllde gas. Och då har vi
Då är vi redo för några nya dagar. Nu har vi stått en natt här i Hemnesberget. I en liten båthamn. Vi kom hit så visade det sig att det var jazzfestival här i helgen. Det har varit lite livat, men det har regnat så det har inte varit så mycket folk ute heldigvis. Tur att vi hittade en plats. Vi tog den här omvägen. Det finns fina utmärkta platser här. Kostar 200 kronor per natten. Servicehus nere i Röda huset där. Det ska finnas ström till alla. Och toatömning bredvid husvagnen där borta. Det regnade mesta dagen idag så vi har mest ute inne och jobbat. Vi har varit ute på butiken en liten sväng på förmiddagen. Nu kom solen fram en liten stund. Trodde vi. Vi hann inte ut. Det är påsväder i alla fall. Tittar man här ute i fjorden så ser man att det är bara en fråga om när det börjar regna igen. Ja, här bak kan ni kanske ana ställplatsen lite. Jag ska filma lite mer längre fram här. Det ligger även ett piratskepp här. Man får hålla hårt i sina ägodelar. Och servicehuset då. Det fungerar också som restaurang nu på den här festivalen så det är mycket folk där. Fast det är inga problem att använda det som servicehus i alla fall. Ja, där har ni ställplatsen. Då blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 platser är det. Det finns även en parkering på baksidan som de använder. Men jag tror att det är bara nu för festivalen. Jag tror inte det är så vanligt. Funkar jättefint. Utmärkta platser som man får avstånd. Och ja, en riktig rövarbåt det här skulle jag tro. God morgon från soliga, vackra Norge. I natt har vi stått här vid Namsen på Nyheim camping i Namskogan. Vi tog in här igår för att tvätta kläder. Tvättade väl 3 maskiner och torkade i torktumlare. Så, hallå. Igår så lämnade vi Nordnorge då. Vi passerade en sån här båge över vägen som det stod Tröndelag på. Och åt andra hållet stod det Nordnorge. Ja. Så nu är vi Tröndelag. Det blir inte längre nord. Nej. Det är ganska långt norrut i alla fall. Men ja, så jag tror att vi ska avsluta den här filmen nu. Och så att resten av Nordnorge och transportetappen där blir det en film. Ja. Men vilket väder? Ja, vilket väder. Vi har haft regnväder i 4 dagar. Så det är underbart att vakna till det här. Ja. Och vi ska fortsätta söderut. Och det blir väl lite transportetapp. Men vi hoppas få med oss lite av fjällområdena i södra Norge innan vi åker hem till min mamma också. Det kan bli intressant. Ja, hoppas det. Ja. Jag har ju åkt där förr. Jo, men det var länge sedan. Det var länge sedan och vi har inte stoppat så mycket där. Så det hoppas vi att vi kan göra den här gången. Men ja, det är det vanliga då. Ja. Tryck gärna på tummen upp om ni har gillat och hänga med på den här transportetappen genom Nordnorge. Ja. Sörover genom Nordnorge. Ja, det blir det. Ja. Mm. Och som ni har märkt så är vi fortfarande inte helt regelbundna så det är bra att prenumerera. Ja, trycka på klockan. Ja. Helt gratis. Ja. Och då är det lättare att bli uppmärksammade på att det är en ny film på gång då. För nya filmer kommer. Det kommer hela tiden. Jajamän. Ja, men då säger vi tack för oss från Nordnorge.
Härligt värmande sol i ryggen nu och ja, det gör vi. Så vi syns i nästa film. Det gör vi. Ha det bra. Hej då! Hej då.